de här olika ekvationerna kan jag lösa genom att skriva om högerledet här till att börja med. Så om jag ser här då LGX är lika med LG5 adderat med LG6, så kan jag skriva om LG5 adderat med LG6 på det här sättet med hjälp av logaritmlagarna. 5 multiplicerat med 6, sådär. 5 multiplicerat med 6, det är lika med 30. Så då får jag LG30. Och om LGX är lika med det här, ja då måste LGX också vara lika med LG30. Och det gör det att X måste vara detsamma som 30. I B-uppgiften så har jag ett minustecken här. Och har jag LG20 minus LG4 så kan jag använda logaritmlagarna och skriva om det här som LG20 genom 4 som LG20 delat med 4 som är 5. Och om LGX är lika med det här, ja då måste LGX också vara lika med LG5 och då måste X vara lika med 5. X lika med 5, sådär. Och så sen tar vi C då, om 2x är lika med det här, det är ett plustecken mellan, ja då måste det här också bli på det här sättet samma som i A. Jag blev bara osäker eftersom att det står samma siffror här, så att jag hade skrivit av rätt, men det verkar jag ha gjort. 6 multiplicerat med 5 då, 6 multiplicerat med 5. Det här är 30, så jag får LG30. Så om 2LG2X är lika med LG30, ja då måste 2X vara lika med 30. Så dividerar jag med 2 på båda sidor så får jag att X är lika med 15. Och i sista uppgiften D, då har jag 3LG2 på högersidan här. Det här kan jag skriva om med logaritmlagarna som säger det LG 2 upphöjt till 3. 2 upphöjt till 3, det är lika med 8. Så jag får här LG8. Och om LGX är lika med det här, ja då måste LGX vara lika med det där. Alltså X måste vara lika med 8.